Varmt välkomna till oss i Växjö. Jag heter Magnus Widholm och jag är präst och regional missionsledare för EFS i Sydöstsverige. Vi sitter, jag och Lukas Mellegård, här tillsammans den här eftermiddagen. Välkommen Lukas. Tack så mycket. Och vi vill samtala lite tillsammans, du och jag, men också få med er som tittar. Vi vill tala om det nya livet i Kristus. Lukas, innan vi ger oss in i samtalet så skulle jag bara vilja be tillsammans med några ord ifrån Saltaren. Det är från Saltaren 98 där det står så här. Sjung till Herrens ära, sjung en ny sång. Ty han har gjort underbara ting. Han vann seger med sin starka hand, med sin heliga arm. Herren har visat att han räddar. Folken fick skåda hans seger. Med godhet och trofasthet har han tänkt på Israels folk. Hela jorden har sett att vår Gud räddar. Hylla Herren hela världen. Brist ut i jubel och sång. Sjung till lyra för Herren, låt lyrans strängar klinga. Blås i trumpeter och horn, hylla konungen, Herren. Havet ska brusa och allt det rymmer, världen och alla som bor i den. Floderna ska klappa i händer och bergen jubla tillsammans. Ja, helige ande, vi vill bjuda in dig nu. Kom och led oss i samtalet och låt oss vara lyhörda för det som du vill säga till och genom oss. I Jesu namn. Amen. Amen. Lukas, du är ju saltkoordinator, heter det. Ja. Jobbar med barn och unga. Precis. Och, fantastiskt att få inom EFS få jobba med barn och ungdomar i både i vår region men också för hela det som är, alltså den rörelsen där vi samlar barn och unga på så många olika platser i så många städer här runt omkring Småland och Östergötland som vi befinner oss just nu. Precis. Och jag ville bjuda in dig för ett samtal om det nya livet tillsammans med Kristus. Mm. Och jag vet att du döptes in i Kristi stora familj när du var ungefär 8, stämmer det? Ja, precis. Ja. Vill du berätta någonting om det? Ja, men så här är lång historia kort. Missionärsbarn, uppvuxen i Japan, född där. Och vår familj, vi bodde där helt enkelt. Och det blev ganska naturligt en längtan redan som barn, liksom. En 7-8-åring. Bara, ja, men det var någonting just det här som var så tydligt att bli en del av kyrkan på ett helt nytt sätt. Det gick upp för mig på något sätt. Barn är mycket förstående, alltså förstår mycket mer än vad vi tror. Vad det är att vara en del av kyrkan och vara en del av Kristus och Jesus. Ja. Så där så sa jag till mina föräldrar, jag vill döpa mig. Så då var vi några barn, svenska barn, det var utanför Tokyo, Yokohama. Så då blev det ett dop, helt enkelt. Fantastiskt. Kommer du ihåg hur det såg ut? Var det en bassäng? Eller var det... Ja, men precis. Det var ju en helt enkelt en... Dopgrav, eller? Ja, en grav, precis. Ja. Och nedsänkt. Jag hade väl också så här dopklänning då, såklart. Precis. Men det starkaste minnet tror jag faktiskt var efteråt. Mm. Jag fattar ju nu efteråt vad som hände. För att med dopet så är det ju också det här med handpåläggningen. Ja. Helig ande. Ja. Alltså jag kommer ihåg det. Än idag. Jag kanske inte kommer ihåg så mycket själva dopet, alltså nedsänkt i vattnet. Nej. Men där när vi stod och när de la händerna på oss och bad om helig ande. Det sitter kvar i mig fortfarande, den känslan.
att någonting hände. Det var någonting som drabbade en liten pojke, en 8-åring. Det var helig ande. Ja, det är så fint att du säger det, verkligen. Och jag ska väl läsa några ord nu ifrån Romarbrevets 6:e kapitel. Där står det så här. Vet ni då inte att alla vi som har döpts in i Kristus Jesus också har blivit döpta in i hans död? Genom dopet har vi alltså dött och blivit begravda med honom för att också vi ska leva i ett nytt liv så som Kristus uppväcktes från de döda genom Faderns härlighet. Ty har vi blivit ett med honom genom att dö som han, ska vi också bli förenade med honom genom att uppstå som han. Och vi är ju nu i påskens tid. Det är några veckor sedan som vi firade påskdagen och de dagar som var innan där med långfredagen och skärtorsdagen. Och den här tiden är det ju i Norden så lätt att se det här nya livet som kommer. Vi har gamla växter och träd som kanske har sett helt döda ut, som brister ut i blom och får det nya livet. Mm. Det är som en bild för det som det talas om här, om det gamla som får ett nytt liv. Och om jag säger till dig, Lukas, att jag precis har fyllt 30, tror du mig då? Ja, jag vill ju gärna tro det. Det är lite tveksam. Ja, men vad är då 30? Är det något speciellt? Ja. Det är så. Ja, jag ska berätta det att en vecka efter påsk 1992 så döptes jag. Jag var då 22 år gammal och döptes i Sankta Birgitta kyrka i Kalmar efter att ha gjort en upplevelse av den uppståndne Herren, där jag förstod att det är sant att Jesus lever. Jag visste inte riktigt vad jag skulle göra med den vetskapen, men jag följde med till kyrkan och fick där möta en präst som berättade om Jesus och som undervisade mig. Och jag döptes den där söndagen en vecka efter påsk 92. Och det är precis 30 år sedan. Så wow. På det sättet så har jag fyllt 30 precis. Jag tycker det är väl ändå dopdagen, alltså den födelsedag som gäller. Det är väl den viktigaste. Precis, exakt. Nej, men jag tycker att det är en fin dag att fira. Mm. Det står också så här. Ty har vi blivit ett med honom genom att dö som han, ska vi också bli förenade med honom genom att uppstå som han. Vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med honom för att den syndiga kroppen ska berövas sin makt, så att vi inte längre är slavar under synden. Det är ganska starka ord som Paulus säger här i Romarbrevet om att dö tillsammans med Kristus. Mm. Har du funderat på det? Ja, men jag tror att det har blivit en hjälp, ska jag säga. Dagligen tänker jag just att bli påminnande om det. Det är klart att där som när jag blev döpt, då fanns ju inte liksom det på agendan, eller den tanken kanske inte fanns eller så. Det är ju någonting som är så jag menar, jag har inte varit med om ett dop, döp dig. Ja. Det är fantastiskt att få vara dop, men det är ju det som är det mäktiga. Jag tror det är det som är kraften i det vi upplever där och då. Och det vi liksom, när vi tänker på dopet och när vi får kunskap om dopets betydelse, så är det ju det som Jesus har gjort genom korset. Mm. Vi kanske inte riktigt
är där. Men djupet och vidden i det som på något sätt undervisningen om dopet, så är det ju det som vi känner kraften. Mm. Precis. Att dö ifrån det gamla livet och stå upp till ett nytt liv tillsammans med Kristus. Jag tänker ofta på de här orden. Vi vill ju att den, så att säga, den gamla människan, den syndiga människan ska dö bort. Och samtidigt så har vi också den gamla människan att dras med på olika sätt. Vi blir födda på ett nytt liv tillsammans med Kristus. Och samtidigt så finns det gamla kvar och stör ibland. Mm. Håller du med om det? Ja, precis. Jag tänker att i livet som det är också stort, så tror jag att vi har olika erfarenheter, upplevelser i livet som kanske har varit också det som kanske men som ett skav i vårt bagage. Alltså det som tynger, det som släpar efter. Men jag tänker också, det är ju det som är när vi söker oss mer, om det är så att vi känner den känslan eller när vi är i de tankarna. Jag tänker det kanske är så också en helig ande som talar till oss i det. Att vi vänder oss. För mig är det liksom i mässan och i kyrkan så, och det här med syndabekännelsen. Hur många gånger ska man behöva göra en syndabekännelse? Men för mig är det så oerhört viktigt att det här, att det sker någonting i det. Alltså den här pågående, återkommande bekännelsen. Ja. För vi lastar ju av oss det som är det döda. För att träda in i kraften i det nya. Och i liv med Kristus och den heliga ande. Hur upplever du liksom, hur har dina tankar gått i det? Alltså jag tror att det här är inte bara, alltså jag tror att man behöver bestämma sig, det vill jag säga. Att man behöver bestämma sig för att följa Kristus. Och jag tror att man kommer till en punkt där man kanske får en utmaning av den helige ande själv. Att följa, att komma och vandra med Jesus. Och dopet, det är ju också en händelse där vi dras in i det som Gud har gjort. I Jesus seger över synden, över döden och över allt det som är bortvänt, så får vi dö tillsammans med honom där i dopet. Men jag tror också att det är någonting som behöver finnas där åter och åter och åter igen. När vi läser sagor för våra barn, nu har jag ganska stora barn, men du är fortfarande i den då vet du, när man kommer till slutet av sagan så står det så här: och så levde de lyckliga i alla sina dagar. Eller hur? Ja. Det blir liksom perfekt och sen stannar det där i det perfekta. Ja, det kan man ju fundera på. Jag tror livet med Kristus, det är inte bara att man en gång bestämmer sig och sen så är resten en räkmacka. Utan det är att vi dagligen behöver dö bort ifrån synden. Det finns sådant som flyter upp från det gamla som jag behöver vända mig om ifrån åter och åter igen. Det hade varit skönt om det var en gång för alla. Men någonstans så är det som att vi behöver bestämma oss och gå en viss riktning, men sen så behöver vi vända tillbaka. Just. Vi behöver skruva på detta och låta den helige ande också berätta för oss när vi är på väg åt fel håll. Och jag tror att det är, du är inne på någonting väldigt viktigt där, just att det finns en grund i vem vi tillhör. Vem som, alltså det är lite det här med namn och så här också, men jag tänker också att det finns någonting i det, inte så betydelse vilket namn vi har, utan vem vi tillhör. Alltså vi är en del av efternamnet, så att säga. Kristen.
Kristus, att vi tillhör Guds familj, Fadern och Sonen och den helige Ande, att vi får bli förenade i det. Och jag tror att för mig har det blivit en jättepåminnelse. Jag menar, även om jag blev döpt som ett barn, så har det ju hänt mycket på, som kan hända. Där jag fick växa och mogna. Och hamnade lite utanför. Och kom bort ifrån Gud. Men idag, när jag liksom får liksom ändå kalla mig igen kristen och verkligen få troende och följa Jesus, så är ju liksom, allting är ju ordnat. Ja, det är liksom, det finns en grund att stå på. Det finns någonting att landa och vila på. Det är ingenting jag behöver liksom åter. Jag behöver inte döpa oss på nytt på det sättet. Och det ska vi ju inte, utan det finns ett dop som Jesus kommer med liksom. Och det är det som jag tänker, det är ordningen, det är det som är gott. Precis. Och sen får vi ju bli döpta i helig ande, står det också. Och det, du var inne på det också, kopplingen till dopet om den helige ande, att få bli fylld med anden. Och det är ju verkligen någonting vi får leva i gång på gång på gång. Mm. Låt er uppfyllas av helig ande. Paulus han skriver vidare där i Romarbrevets 6:e kapitel så här. Så ska ni också se på er själva. I Kristus Jesus är ni döda för synden, men lever för Gud. Synden ska alltså inte få härska i er dödliga kropp, så att ni lyder dess begär. Låt inte synden bruka era lemmar som redskap för orättfärdighet, utan låt Gud bruka er, ni som ju har återvänt till livet från döden. Låt honom använda era lemmar som redskap för rättfärdigheten. Synden ska inte vara herre över er, utan ni står inte under lagen, utan under nåden. Att få vila i och vara i den nåd som Jesus ger oss. Synden ska inte vara herre, utan vi får leva i livet tillsammans med honom. Jag tänker, Lukas här, du är ju döpt redan och det är jag också. Så jag har med mig vatten här. Så det är inte så att vi ska använda det för ett dop, men skulle du vilja slå upp det vattnet i skålen? När du häller vattnet där i en skål så tänker jag på vad vattnet betyder. Vi vet att vi inte klarar oss utan vatten. En varm dag så går det åt åtskilja liter vatten för oss som människor. Och vi består av sådär 3/4 eller 2/3 eller vad det nu är, av vatten i våra celler. Och svårt allting. Att tänka på, ja. Men det är sant. Så vattnet, det är ju någonting som hör samman med livet. Och jag tror att Jesus också, när han säger till oss att vi ska gå ut i hela världen och berätta om honom, och att vi ska döpa människor och lära dem att hålla alla de bud som han har gett oss. Så tror jag att det är inte en slump att han valde vatten. För det är livsnödvändigt med vattnet, men också så vet vi ju, vad använder du vatten till hemma, Lukas? Ja, men du, det är allt. Just nu håller jag på att fylla en pool med vatten. Ja. Som jag håller på att bygga hemma, så där behövdes väldigt mycket vatten. Ja. Ja. För svalka då, kan jag tänka mig. Ja. Ja. Men också givetvis, vi behöver vatten för att rena oss.
tvätta oss rena, duscha. När Gud skapar världen så skiljer han landet från vattnet. Just det. Och så svävar den helige ande över vattnet, står det. I dopet så använder vi alltid vatten. Dopets vatten, det strömmar. Du döptes i en dopgrav eller i en bassäng. Mm. När jag döptes så var det en mindre mängd vatten som jag fick böja mig ner över. Mm. Men jag visste inte om att man så att säga kunde döpa sig i en stor mängd vatten. Jag har ju döpt många i sjöar och dopgrav och så vidare, förutom när vi använder dopfunt och så där. Så att det är ju inte, jag tänker så här, det kanske inte är mängden vatten, men det är ju fint också att få just den här bilden av att få dö i dopgraven och stå upp till det nya livet. Det är en stark bild. Så här står det i en bön: i dopets vatten får vi varje dag dö från synden och uppstå till ett nytt liv med Kristus. Gud, vi prisar dig för att du i begynnelsen lät din ande svepa fram över vattnet. Genom ditt ord skapade du himmel och jord. Vi prisar dig för det nya livet med Kristus, den korsfäste och uppståndne. Genom vatten och ande blir vi i dopet dina döttrar och söner. Låt din helige ande flöda över oss och förnya våra liv med din förlåtelse, nåd och kärlek. Dig, Gud, tillhör all ära, allt lov, nu och för evigt. Amen. Amen. Och Lukas, du har hunnit gå några år sedan du döptes. Hur många? Ja, precis. Vad blir det? Ja, jag kan inte räkna. Kan det bli... Ja, det blir ju 30... Oj, kära tid. Ja, du är inte... Matte är inte huvudämne. Precis. Ja. Men typ... Ja, men det blir ju 34. Ja, bra. Jag tänker så här, och det var 30 år sedan jag döptes, att vi får påminna oss om vad vi har fått i dopet. Jag tänker också du där hemma. Nu vet jag inte vilken kamera, är det den? Precis, ja, precis den, men du kan där. Nu. Du där hemma. Är du döpt, så lita på det som Gud vill ge dig i dopet. Är du ännu inte döpt, leta upp en präst, en pastor och be och begär att få bli döpt. Men vi som är döpta, vi får också minnas vad Gud har lovat oss i dopet. Och jag vill fråga dig och er där hemma: vill du vända dig bort ifrån synden för att leva i Guds barns frihet? Ja. Ja. Tror du på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, som föddes av jungfrun Maria, korsfästes och blev begraven, som uppstod från de döda och sitter på Faderns högra sida? Ja. Tror du på den helige ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv? Ja. Vill du med Guds hjälp leva i denna tro och visa den i kärlek till Gud och till medmänniskorna? Ja. Må Gud, vår Fader, i sin härlighetsrikedom ge kraft och styrka åt vår inre människa genom sin ande, så att Kristus genom tron kan bo i våra hjärtan till Guds hela fullhet uppfyller oss. Han som verkar i oss med sin kraft och förmår göra långt mer än vad vi kan tänka och begära. Hans är härligheten genom kyrkan och genom Kristus Jesus i alla släktled i evigheters evighet. Amen. Amen. Och det här vattnet, Lukas, det kan du och jag känna på.
och påminna oss om dopets vatten som har strömmat. Och jag ska inte stänka ner de här dyra kamerorna, men du som är döpt, minns att du är infogad i en död tillsammans med Kristus för att stå upp i ett nytt liv tillsammans med honom. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack för att ni har varit med och lyssnat på ett samtal om det nya livet i Kristus. Tack.